Jag känner jag missat dragligt att jag har bott så länge. Hejsan. Hallå. Detta här blev en väldigt oförberett video, för efter sista gången jag lagde video så tänkte jag sån yes, nu är jag tillbaka. Och så har jag egentligen bara känt på det att jag har inte motivation och det suger, för jag vill göra detta här. Men så har jag tänkt att jag har väldigt mycket livsvanor jag är nödd till att snu om på, och jag tänker att det har jag lust att det är väldigt klisché att säga det, men man får en ny förändring i livet, som att jag ska flytta 1 juni, så är det väldigt mycket enklare att på något sätt starta på nytt igen, starta med sundare kosthåll. Det ska jag göra. Ska börja träna. Det är sommar, så jag ska bli lite mer tan, och inte minst ska jag bli flinkare på YouTube. Jag kommer till att lage flyttevlogger, så det får dere, men jag tänker det att jag blir så demotiverad för jag har väldigt väldigt lite energi för tiden. Så vitt jag orkar att göra jättegöj ting som latter. Jag vet inte, det är ett land som sker med mig, och jag har det rotet runt mig, själv med rydder så blir det rotet igen sån. Jag orkar nästan inte sminka mig, jag orkar nästan inte göra något som helst göj. Jag vill bara ligga och sova. Men jag hoppas så innerligt att ting förändrar sig när jag flyttar. Jag ska kasta så sykt mycket grejer, och jag ska bara rensa hela livet mitt för gift. Och det är mycket enklare när man ska flytta, för då får en sykt stor förändring i livet mitt, och jag hoppas det hjälper. Men fram till 1 juni så vill det komma väldigt dåligt med videor. Jag ska pröva så gott jag kan på vart fall en video i veckan. Nu är det ju bara sån 2,5 vecka jag flyttar, så det är ju inte länge igen att hålla ut med det dritte här liksom. Men jag ville bara in och säga ifrån till er om det, och jag var motiverad för det i vart fall. Jag saknar väldigt att få feedback från er, och jag syns det är så otroligt trist att jag inte klarar att ha den motivationen uppe. Jag känner att jag mister mig själv. Jag känner att jag står för så sykt mycket, men jag klarar inte att formulera mig riktigt. När jag ska försöka förmedla något så klarar jag inte att få fram de riktiga orden. Och det irriterar mig, för jag var så himla flink till det förr. Jag kunde bara sätta mig ner, inte ha ett manus och bara snacka om något jag brant för. Jag klarar inte det längre, och jag vet inte varför. Jag håller mig undan debatter och såna ting, för att alltså jag har en stark lidenskap för väldigt mycket, men jag klarar inte att sätta mig in i det ordentligt och förstå och pröva. Jag klarar inte tänka samtidigt som jag snackar då. Och jag vet inte helt varför det sker, och det skrämmer mig lite, men jag hoppas att det snart kommer att gå över. Som jag skrev på det ene bildet på Instagram, så känner jag att livet mitt går på autopilot, och det gör det ändå. Jag har fortfarande inte kommit helt tillbaka till mig själv. Jag var på byn för första gången i helgen, för som jag har inte varit på byn på dritlänge, och jag klarte inte att sitta och kosa mig med alkohol, och jag klarte heller inte. Jag var på byn i 10 minuter för jag bara snudde ryggen och gick hem igen. Så det är ett eller annat som sker i livet mitt nu som jag inte helt klarar att ha kontroll över, men jag hoppas att jag kan finna ut av det snart. Det jag mest lyst till på YouTube är att vara morsom och kreativ föran dere, och det klarar jag inte för tiden. Därför så blir det lite såna här videor. Jag vet att det är jättelätt att sätta sig ner och laga en Sims-video. Jag vet att det är lätt att bara skruva på duschen och laga en duschtanker. Jag kan finna hatkommentarer, sätta mig ner och göra det, men det är bara det orket, bara det att och sätta upp studiolampa, fjärna golvet för kläder, bara det är ork, även om jag har väldigt lust. Så hvis någon känner det i en samma situation, så är du inte alene. Livet suger av det, altså. Men jag ska sluta vara whiny bitch. Jag är 100% öppen och ärlig med dere, och det är inte för att jag vill få sympati från dere. Det är för att jag vill att dere ska förstå, och för att dere inte ska följa det alene om det är någon andra som följer det på den måten här är det nog. Men i vart fall, för någon vecka sedan så var Marcus och Camilla här på rummet mitt, och vi satt oss på Paradise, så var det hyggligt och sånt. Och så kom vi över, gick vi in på kahoot.it tror jag det är eller sånt, och då vi bara ta, det är som quiz-side där du bara kan ta massa olika quiz. Och så fann jag plötsligt en quiz om mig själv som blev lagad för ett år sedan tror jag eller sånt. Så jag tänkte jag skulle spara till en video, och så sa jag det på Snapchat till dere att kan inte ni laga fler quiz, så kan jag laga en video, och så var det ingen som gjorde det, så det är fortsatt bara en quiz om mig där ute, men okej. Så hvis du efter denna videon här har lust att laga en quiz om mig, så du vet, så kan jag laga fler videor. Men det var en annan quiz där som handlade om youtubere, så jag skulle ta den också i samma slänge. Men vi kör först med quizen om mig. Nickname Nils. Vad är Nelly sitt fulla namn? Nelly Krokstad, Nelly Sofie Krokstad, Nelly Amalie Krokstad, Nelly Renate Krokstad. Jag heter då Nelly Renate, för de som inte visste det. Nils, jag är på första plats. Härligt. Vilket årstal är Nelly född? Jag är född i 1993. När har Nelly bursdag? 13 april, 19 maj, 17 augusti eller 20 november. Jag har bursdag 20 november. Herregud, jag är så flink. Wow, jag menar Nils. Var bor Nelly? Oslo, Stavanger, Gol eller Hamar? Jag bor i Oslo. Var är Nelly från? Oslo, Bergen, Gol eller Røros faktiskt. Jag är från Gol. Vilken av Nellys videor har flest visningar? Oj, det vet jag faktiskt inte. Men den här är ett år gammal, och då var det... Nej, där den där. Yes! Vem bor Nelly samman med? Tina Modella, Camilla Eleanor, Agnetes eller Ole Johannes? Jag bor med Camilla. Men vi flyttar från varandra om 2,5 veckor. Det är så trist. Vi är inte ovänner, för det som spör om det. Det är väldigt många som spör om vi är ovänner. Det är vi inte.
Vi bare ønsker forskjellige ting I livet. Hva heter Nelly sin homofile venn på YouTube, som for eksempel var med I episode 5 av Under Dina? Det vel Ole Johannes det da. For Markus har ikke vært med. Han ikke homofil eller han bifil, så. Hvilken av disse diagnosene har Nelly? Hvilken diagnos han ikke har? ADHD, bipolare, spiseforstyrrelse og schizofreni. Nei, ikke da. Jeg har ADHD. Who could tell? Hvilken serie har Nelly vært med I? Friends! Boats. Paradise Hotel. Hvem av disse youtuberne var ikke med I denne serien? Ellen, Emma, Beas Verden og Tina. Emma var ikke med. Emma ikke kul nok. Hvilken av disse angsttypene har Nelly? Det ikke noe. Panikkangst har jeg. Sosialangst har jeg. Agorafobia har jeg aldri hørt om. Generalisert angstlyse har jeg heller ikke hørt om. Men jeg har både panikkangst og sosialangst. Men jeg regner med at personen har tatt sosialangst. Ja. Men panikkangst har jeg også. Hva det jeg ikke har? Hvilket nettverk Nelly med I? Splay, Nordic Screens. Hun ikke med I noen nettverk. Jo, jeg min Nordic Screen. Hvilken måned hadde Nelly vlogmåned I 2016? Åh, det var ut på september eller oktober. September, kanskje? Nei, oktober? Hva faen? Hva heter Nelly sin første video på YouTube? Oh my god. Roadtrip. No mye. Åh ja. Faen. Det var ikke noe greit. Hvilken pris var Nelly nominert til under gullsnutten 2016? Årets meningsbærer. Det så kjipt. Det liksom jeg har vært nominert 3 år på rad. Jeg har ikke vunnet en eneste pris. Ok, jeg fikk 18.550. Det var veldig bra da. Ja. Men den personen her har gjort det så bra. Herregud, det var kjempebra jobba. Du som har laget den her. Yes, jeg fant ut at den andre YouTube-quizzen, den tok jeg og Markus og Camilla når de var her. Så det ikke noe vits at jeg tar den for jeg vet svarene på dem. Yes, folkens. Jeg lover så godt jeg kan at jeg tilbake igjen for fullt når jeg har flyttet. Og jeg håper at dere kan holde ut med at jeg en liten dårlig YouTuber et par uker til. Og så skal jeg komme for fullt, håper jeg. Jeg håper virkelig at motivasjonen kommer tilbake igjen, for jeg gidder ikke det mer. Men jeg håper dere likte videoen. Gjerne kommenter I kommentarfeltet om det noen videoer dere savner. Om dere, hva vil dere at jeg skal lage. Så gjerne kommenter I kommentarfeltet. Jeg håper dere likte videoen, hvis du gjorde det. Så gi den en tommel opp og snakkes I neste video. Hejdå!